tidigt torsdag morgon och Jenny Strömberg, berätta vad ni ska göra den här morgonen. Vi ska förbereda lite grann, för om ett par timmar så har vi Kindberg, Daniel Kindberg för ÖFK på besök. Då vi har jobbat fram en bakelse till laget som hyllar Östersund. Det är Törner som står bakom den här bakelsen. Ja. Berätta lite hur man kom på idén. Det ska väl Per-Åke, vår nya chef, ha cred för egentligen. Det var han som kom med idén och sen som kontaktade Daniel. Och sen har de tillsammans spånat lite på det här. Och tanken bakom det hela är att varje såld bakelse ska bidra med visst många kronor till ÖFKs ungdomssektion. Så att vi kan få vara med och bidra för ÖFKs framtid. Är ni nervös hur den ska tas emot? Ja, det är vi väl lite. Vi har väl som blivit satt på lite prov här då. Men vi tror att det här kommer lyckas bra. Ja, får vi se hur ni gör den här bakelsen då? Ja, det kan vi göra. Precis, då har vi här grunden till bakelsen. Och då har vi en vaniljtårtsbotten och en hjortonpannacotta. Och den ska vi fylla i våra bakelseformar här, en vaniljbavaroa. Och sen så stoppar vi de här, och de här är nu frysta för att de ska gå att hantera. Och så där. Och sen så får de här vidare också sitta i frysen så att de går att plocka ur. Och sen är de färdiga för dekoration. Nu har de här fått lägga i frysen och stelna till sig. Och då kan vi lätt plocka ur dem så här, så har vi grunden till våran bakelse. Precis. Då ska vi skicka de här vidare. Ska Emma få ta iväg de här för färgsättning. Då har vi fått tillbaka bakelserna här och nu är de färgsatta. Och då använder vi en spray för att få till våra svarta och röda färger. Och det sista vi ska göra med de här nu är att få till ÖFKs lilla gula detalj på. Och då har vi förberett chokladdekorationer här. Då har vi tempererad choklad och gjort små snirklar av. Och då ska de placeras på toppen av bakelsen här. Så där. Klart. Ja, Daniel Kindberg, Östersunds FK. Ni gav Törners ett uppdrag. Berätta. Ja, vi tittar ju lite grann på olika saker, vad vi kan utveckla och vad vi behöver tillföra för att vi ska bli homogena och finna en helhet i föreningen. Och vi har ju en massa overaller, vi har t-shirts, vi har allt möjligt att sälja. Vi hade ingen bakelse. Vi hade ingen ÖFK-bakelse. Det kändes som ett stort tomrum. Och då tänkte jag så här, vi måste träffa de som håller på med det här. Så då begav jag mig ner till det anrika Törners konditori, knackade på, frågade om jag fick komma in. Och så sa jag att jag hade en idé och jag ville ha en bakelse. Och jag ville att bakelsen skulle utstråla och signalera. Det skulle signalera Östersunds fotbollsklubb, vilka vi är, vår identitet. Sen skulle smakerna visa var vi är ifrån. Från vattnet, från skogen, från fjället, från det kärva, från det glada. Och det uppdraget fick då Törners av mig, att skapa en bakelse som uppfyller allt det vi är, speglande vår identitet och vad vi står för. Och det är det uppdraget som jag nu gärna skulle vilja titta närmare på. Alldeles strax blir spännande. Per-Åke Wahlund som är ägare av Törners konditori. Ja, lite spänd du också? Ja, väldigt spänd måste jag säga, och väldigt stolt över det här hedersvärda uppdraget som vi här på Törners fick av Östersunds FK och Daniel. För det har inte varit helt lätt kan vi säga. Det har varit väldigt mycket smaker och som Daniel sa, att vi sticker ut. Vi ska göra skillnad. Det här ska märkas. Och det har vi liksom jobbat efter hela vägen. Och tillsammans med mina skickliga medarbetare här på Törners så ser jag verkligen fram emot den färdiga produkten som alldeles strax Jenny som är konditor kommer att ta ut.
Ja, de som har följt med den här tv-sändningen, de vet ju vad det är i den här bakelsen nu då. Och ska bli spänt att se vad ordföranden i klubben tycker nu då. Ja, verkligen. Man kan väl nästan säga att vi har varit ganska sömlösa en längre tid. Men nu är det nära. Titta, nu kommer den in här. Sådär. Hur ser den ut så här om man bara tittar på den utan att smaka? Ja, det är ju fantastiskt. Det är ju... faktiskt så blir man också lite grann rörd, för att tidigare så har jag ju sett kreativiteten bland människor i Jämtland i hyllningar av oss, och jag tycker att det här är en stor hyllning, både estetiskt, tanken, färgerna. För mig blir det ett stort erkännande att människor har lagt ner den här tankekraften. Jag är väldigt spänd att sätta gaffeln i den här nu för att få en smakexplosion här i gommen. Okay. Så nu tar jag gärna tag här. Ja, det var väldigt spännande. Det är fantastiskt. Det är någonting man måste uppleva. Jag kan direkt konstatera att även om spelarna inte kommer att få äta allt för många av de här, men jag ser att en ingrediens i detta gör mig nästan till tårögd. Det är den härliga, distinkta smakkänslan av hjortronet smiter ju igenom. Och jag fick direkt en idé om att nu ska spelarna minsann få ut på de jämtländska myrarna och ge sitt bidrag här i handplockade hjortron i höst. Och vi ska göra en specialversion. De behöver ju också stärka vaderna och spänsten samtidigt. Men det var fantastiskt. Den här bakelsen kanske slutar med att vi vinner fler fotbollsmatcher. Jag är helt övertygad om att det här kommer att bidra till det. Sen har jag varit i hårda förhandlingar med Per-Åke. Och Per-Åke har varit väldigt generös att en del av intäkten av det här kommer att gå till vår ungdomsverksamhet. Och det är ju... bidrar ju naturligtvis till tårögdheten i det här, men framförallt är det smaken. Den är ju det är ju en fantastisk upplevelse. Ja, det är så också att ni får en slant för det här in till er ungdomsverksamhet, är det inte så? Jo, det 10 kronor går oavkortat till ungdomsverksamheten och det gör ju att man känner bara ytterligare glädje i att både äta och förvärva denna fantastiska bakelse. Det är ju jättehärligt. Ja, men vi avslutar då med att berätta för fansen att de kan ju börja kanske på Törners på lördag och äta den här bakelsen som uppladdning inför det heta derbyt mot Sundsvall. Ja... definitivt att ta en fika på Törners. Man kan ju börja vid 12 och fika en par timmar, sen öppnar arenan 2, sen börjar ju matchen 4. Det kan ju inte få bättre uppladdning än det här. Det här var faktiskt väldigt, väldigt bra.